Ja, men det funkar, säger vi. Härligt. Conny Svensson heter jag. Kommer från CGI, Sveriges största IT-tjänsteföretag. Vi jobbar väl med det mesta inom IT som ett stort IT-tjänsteföretag gör. Själv är jag ansvarig för digital transformation på CGI och kommer hit och pratar just om digital transformation. Det här eventet heter ju Digitalisera eller dö, och det låter ju väldigt dramatiskt, tycker jag. Och mycket fokus på digitaliseringen. Jag kommer nog kanske prata lite mer om den transformativa delen av digital transformation. Jag kommer börja med att prata om den digitala biten, för att det är oftast där folk börjar, på gott och ont, för det är det som är de kanske spännande sakerna att prata om och visa upp och liknande. Men som ni ser, detta är en av de här undersökningar vi gör med våra kunder, Voice of Our Clients, varje år, där digital transformation ligger väldigt högt upp på allas agenda och de olika kringaktiviteterna som det leder till, modernisering av sin IT-infrastruktur och liknande, prediktiv analys och liknande. Men om vi ska kolla lite hur vi ser, för digital transformation är ett sånt oerhört brett ämne och alla säger olika saker, att det går så snabbt nu och ni måste ändra allting ni gör, annars så digitalisera eller dö, va? Det är det vi säger här. Så här har vi försökt få ner det till hur vi ser på det. Att vi skapar nya värden genom mänsklig transformation som egentligen möjliggörs av teknik. Det är inte tekniken som ska på något sätt transformera oss och sedan så får vi hoppas att vi får ut något värde ur det. Det är viktigt att liksom sätta detta i rätt ordning så man har sina prioriteringar rätt. Vad är det vi ska sikta på? Vi ska inte transformera eller göra saker bara för sakens skull. Men ingen digitalisering är komplett utan att vi pratar om internet och things och hur mycket saker som ska vara uppkopplade i framtiden. Och det tog ju verkligen skruv just med den mobila utvecklingen som hände någonstans här nere, och egentligen det är ju där som allting är tog fart, och egentligen miniatyriseringen av hårdvara och egentligen att det blev så oerhört billigt också att göra saker. Så nu är ju allting uppkopplat. Till exempel så är det så att jag filmar er. Jag har inte bett om lov faktiskt om jag får filma er, men jag har en liten uppkopplad pryl här som sitter och filmar er och tar bilder, så jag får med mig med det. Det är ju en del av den här wearable-trenden då. Så ni får komma fram till mig sen om det så att ni inte vill att ni vill vara med. Jag kommer inte publicera utan det är för min egna del. Och jag vet inte, vi är väl här någonstans, lite suddiga siffror här. Jag vet inte hur många av er har uppkopplade tandborstar. Ja, härligt. En. Och lite längre fram så har vi massa uppkopplade saker. Och framförallt det som kanske ligger runt hörnet, det är en bit av de här sakerna uppkopplade trafikljus. Det måste vi ha om vi ska ha självkörande bilar som ska åka runt på våra vägar. För det kommer vi ha nästa år redan. 2017 ska Volvo köra runt med 100 bilar på vanliga trafikerade vägar i Göteborg. Det här händer ju redan i Kalifornien. Google har kört runt länge och den nya Teslan kan köra liksom så här semi själv. Jag vet inte om ni har sett de här YouTube-videon där någon klättrar bak i baksätet och så filmar han när bilen kör sig själv. Jag vet inte. Det är inte riktigt den typen av självkörande bil som Tesla egentligen är, men någon har vågat det. Men här gäller det ju verkligen att bilarna pratar med varandra, att bilarna pratar med infrastrukturen. Att vi inte lurar varandra. Vi har en oerhört stor fokus på säkerheten här. Så att inte någon står vid sidan av vägen och säger jag har ett trafikljus och det är grönt, det är bara att köra, och så kommer någon annan bil från sidan. Och det är inte bara det, utan det är väldigt mycket etiska och moraliska diskussioner vi har ihop med detta också. När bilen kör själv och ska ta ett beslut när det håller på att bli en olycka. För vi kommer inte antagligen kunna säga nej till att barn springer över vägarna i våra bostadsområden eller att någon katt kommer hoppande sådär. Ja, kommer en katt där så kanske bilen väljer att försöka bromsa in, men ja, katten kanske får stryka på foten, tyvärr. Men om vi står inom ett val ute på motorvägen, där bilen kan göra en avvägning. Ska jag rädda den människan som är framför mig? Eller ska jag genom att köra in i bergväggen och då kanske med en viss sannolikhet föran dö? Liksom, vad vill man ha? Vill man sätta sin bil där man vet kanske att bilen på något sätt väljer någon annans liv framför mig? Det är lite knepigt. Så när det är ett mot ett så kanske de flesta säger så här, ja, men då vill jag att bilen ska försvara mig. Men om det är två människor där framme,
och jag sitter själv i bilen. Vad ska han göra då? Ska han rädda mer liv? Eller? Alltså, det här är beslut som de här intelligenserna i bilarna behöver ta och kommer ställas inför. Det är spännande tycker jag med digitalisering och det här nya. Alltså det är mycket som förändrar mycket ur moraliska och etiska saker. Det här bara det här att som sagt att jag filmar er här idag. Bara det att jag kanske behöver ställa en fråga faktiskt, är det okej? Okay? Ja, ni blir ju egentligen filmade var ni än går runt om idag på stan och wifi-accesspunkter som känner av var ni går och så. I olika städer och liknande. Ja. Lee Sedol, vet ni vem han är? Han var i alla fall världens bästa spelare på spelet Go. Ett gammalt anrikt spel från Kina. 3000 år gammalt är det. Han ser ju lite ledsen ut när han tittar på alla de här siffrorna. Det här är antalet kombinationer som det här spelet kan vara. Det här är fler än antalet atomer i hela universum. Det är lite svårt även för en snabb dator idag att räkna ut allt det. Det var ju på 97 som schackdatorn för första gången slog världsmästaren då Kasparov i schack. Men då hade ju schackdatorn redan räknat ut alla möjliga kombinationer. Det kändes lite fusk liksom. I spelet Go kan man inte göra på det sättet. Det går inte att spela genom att man bara räknar ut en massa. Utan man måste spela på intuition och erfarenhet. Alltså, sånt som vi människor är ganska bra på, men datorer inte är så bra på. Man trodde länge att det här skulle vara långt fram i framtiden innan en dator faktiskt kan slå världsmästaren i det här spelet. De som var mest optimistiska trodde att det skulle hända om 10 år. Det hände nu för, nu är det väl en månad sedan eller någonting. 4-1 i matcher blev det. Och han blev nästan lite tagen på sängen och väldigt ödmjuk inför detta. Det här med artificiell intelligens, det var inte länge sedan heller en Google-utvecklare gick ut och sa så här. Vi har kommit till den punkten att vi förstår inte riktigt hur vår sökmotor funkar. Den går lite på liksom magkänsla och sånt där. Det känns ju tryggt när ni får sökalternativ efter en Mallorca-resa. Så här, men det är lite magkänsla, vilken som kommer längst upp där. Så vi får se, någon tyckte det var lite kändes bra. Och det är AI går med någonting man kallar machine learning. Det vill säga maskinerna lär sig. Vi programmerar dem inte vad det är de ska kunna. Utan de lär sig. Hur blev den här datorn så bra på att spela Go? Och den spelade mot sig själv. Väldigt, väldigt många schackspel, eller inte schackspel utan Go-spel. Mot sig själv. Och lärde sig vad är det som funkar och vad som inte funkar. Inte som en schackdator som liksom vet exakt de här reglerna, hur det ska vara. Och liksom, så, utan man bara spelar mot sig själv och så lärde sig. Jaha, så här spelar man. Någonstans är det. Microsoft gjorde en kul lite publicity stunt för också några veckor sedan. Det hände väldigt mycket i AI-området nu och det är därför det känns som det är väldigt spännande och sådär. De gick ut med en chatbot på Twitter som heter Tay. Som då hade också lärt sig av hur ungdomar kommunicerar på nätet. Det tog dock bara ett dygn innan den hade lärt sig att bli nazist och rasist och liknande saker. Och det blev ju såklart, Microsoft tog ner den där, det blev väldigt pinsamt. Men det visar också kanske till viss del att tyvärr är det ju det som sker ute på nätet. Det är den typen av personer vi har där. Och därför så uppfyller den sin uppgift. Den lärde sig av de människorna den konverserade med. Då betyder det att vi människor måste vara där precis som föräldrar till ett barn. Att se vad är det som är dåligt och inte. Värderingar. Igen, det här blir moral och etik. Framtiden. Nu har vi pratat väldigt mycket spännande saker. Jag tycker om att göra det. För att sätta igång det lite. Jag har försökt fundera många gånger på så här, varför ska vi, vad är digital transformation och vad är det som egentligen driver det så himla mycket? Varför måste vi göra det? Det känns lite påskyndat ibland, digitalisera eller dö. Det är så här, vi människor och organisationer och allting som vi är ganska linjära. Vår biologiska evolution har ju skett väldigt långsamt. Vi ser inte från generation till generation att vi egentligen har utvecklat oss överhuvudtaget som en biologisk varelse. Däremot så blir vi mer intelligenta och vi kan samarbeta i stora saker. Samma sak med organisationer. Händer väldigt lite där. Men tekniken däremot, den går väldigt snabbt. Precis som vi pratade om här innan. Schackdatorn och självkörande bilar och sånt. Och det är ju
det är ju en paradox här lite, för att det är ju faktiskt vi människor som står bakom teknikutvecklingen. Men det är att de här sakerna bygger på varandra. Smartphonen kom, ja, då handlade det bara om att vi skulle miniaturisera det, så kunde vi plötsligt ha kameror här på bröstfickan som kan filma er. Liksom de innovationerna bygger på varandra. Så fungerar inte riktigt med oss människor. Vi bygger liksom inte. Det hade varit bra om min son liksom och min dotter hade blivit på något sätt redan fått liksom vad jag kunde och sånt med sig, och sedan blev bara bättre därefter. Så fungerar det inte, utan det startar om varje generation. Så därför har vi ett biologiskt handikapp mot tekniken. Och när vi tänker, så tänker vi precis i de banorna också. Vi kan liksom inte, det är väldigt svårt för oss att tänka någonting som vi aldrig har sett eller hört. Så man tänker så här, sci-fi-filmer och sånt där. Det är oftast bara en extrapolering om hur samhället ser ut idag. Om det blir ännu mer teknik och den går ännu snabbare, och det blir ännu mer socialt och sånt där, och då har vi storebror CD och sånt där. Väldigt svårt att liksom tänka sig något helt annat. Vad gärna fungerar inte på det sättet. Så därför så tänker vi också så när det kommer ny teknik. Oftast i början, vi pratade om, jag hörde hypekurvan här innan. Googles hypekurva, pratar vi jättemycket om det, tror det här är spännande ny teknik, va? Så kanske det kommer vara med de här bilarna, jättespännande. Vi kommer ha självkörande bilar på Göteborgs gator nästa år. Då är om 2 år kan jag köpa en sån bil och så kör jag. Så kommer det inte vara. Det kommer kanske ta 10 år innan ni kan köra en helt självkörande bil. Så att vi övervärderar liksom utvecklingstakten i början. Men sedan när den väl har tagit fart, för den följer oftast en mer exponentiell kurva, så kan vi inte riktigt se hur stor effekten har på lång sikt. Därför går de här 2 kurvorna liksom inte riktigt med. Så någonstans här i mitten då, så liksom börjar vi få ett, så springer det här ifrån oss, och det är där vi har kommit lite nu i digitaliseringen. Vi har en massa tekniker som utvecklas mycket snabbare, och vi känner att här finns det massa möjligheter, men vad ska vi göra? Och det är massa andra som gör saker med den här tekniken. Vi kan se, och det går väldigt fort. Jag vill inte vara en av dem som stressar på människor så här, men det gör det, men kanske inte i alla branscher såklart. Men om vi tittar här lite på företag som är värderade till mer än $1 miljard, så bara på ungefär 1,5 år så har den här antalet bolag ökat oerhört mycket. Det skapas väldigt mycket nya värden i företag som bara inte fanns för så många år sedan. Och de revolutionerar och transformerar marknader. Jag skulle inte vilja säga att de som företag har gått igenom en digital transformation. De kanske däremot har gjort en digital transformation av en marknad. Alla känner till Airbnb, där vi kan hyra bostäder direkt av varandra. Vi har Uber såklart, taxibolaget som tog bort alla taxikedjor eller behovet av det. Och så hänger inte lagstiftningen med, och så blir det massa jobbigt. För vi har ju den här raka kurvan här. Den lagstiftningen går ju nästan så att den går neråt ibland, så känns det som. Den hänger i alla fall absolut inte med. Och då har vi massa problem och sådär tills det har rättat till sig. Och då kanske vi hamnar i något nytt. Så vad som händer med nya företag som kommer in på en marknad är att de börjar på en helt ny nivå. De har nämligen inget bagage med sig, utan de kan se så här. De har en del smarta människor. Det finns ju alltid smarta människor i alla företag, men de är fasta i en organisation och i en ryggsäck som är ganska tung. Så de kan inte göra de här hopperna så lätt. Men då har vi Uber som hoppar upp det, som säger så här, men varför behöver vi ett callcenter som tar emot här? Vi har ju en mobiltelefon, det har vi haft nu, den är mogen, det har alla. Och så har vi sociala medier, vi kan rata liksom, våra förare och lite sånt där. Det är det här som händer, och egentligen det gapet, högt upp man hoppar, det är egentligen nivån av innovationshöjd eller disruption, pratar många om. Så digital transformation handlar mycket om existerande bolag idag. Hur ska vi hänga med när det kommer nya utmanare och den teknikutvecklingen som sker? Och det handlar mycket om detta liksom. Hur blir vi den här lilla fula puppan idag, kanske vi är? Nej, men vi är väldigt nöjda över hur vi är. Det är ju så att puppan har ju väldigt fina färger på sig också. Man kan vara ganska nöjd hur man är det. Man kanske dock inte är liksom den här fjärilen som flyger fritt och är faktiskt ännu finare. Och det är svårt att se att man skulle kunna vara. Jag vet inte hur många puppor som är där borta som ser den här utvecklingen själva, att de kommer säga, ha, om ett tag så kommer jag att kunna flyga och ha vingar och sådär. Ja, det är också det svåra mentala hoppet att göra det, va? Så hur tar vi oss dit? Så en bit hur man kollar lite på hur förändring sker.
Dagliga så optimerar vi, effektiviserar vi. Vi gör allting som vi gör idag, men lite bättre imorgon. Vi gör lite vardagsinnovation och vi gör lite ditten och datten. Vi blir hela tiden bättre, det är ingen snack om saken. Men det är den här linjära kurvan som vi pratar om. Sedan har vi nästa fas. Vi kallar den bolt-on, eller man köper sig en massa roliga grejer som kommer ut på marknaden. Testa, vad händer med det här? Till exempel när smartphonen kom och det fanns App Store och massa sånt där. Då skulle alla ha en app. Vi fick jättemånga sådana förfrågningar och vi byggde en hel del av sådana också. Vad ska vi ha i appen då? Nej, men vi måste ju finnas på App Store, annars så finns vi inte som företag. Det var precis samma sak när hemsidorna kom. Vi måste ju bara finnas där. Det gör ingenting egentligen. Vi bara plockar på oss ny teknik. Och hakar vi inte på tekniken så känns det som vi är efter, så vi får lite så här, men vi har inte tänkt till egentligen vad finns värdet i den. Men skulle vi säga, om vi tar analogin då just med smartphonen, så är vi kanske mer här i change då, de flesta. Jaha, nu har den funnits faktiskt ganska länge. Hela vår svenska befolkning går runt med en smartphone i fickan. Vi borde ju använda den till något vettigt. Jo, men då kan vi faktiskt integrera här med våra kanaler som vi har idag. Köpa på nätet och vi kan tidrapportera kanske i våra företag och allting så här. Men vi anpassar egentligen bara tekniken till ett redan vedertaget arbetssätt. Vi gör inte saker på så himla mycket nya sätt. Att kunna sitta hemma i soffan och tidrapportera, ja, det är ju ganska skönt och det förändrar och det förbättrar mitt liv. Jag säger inte det, men det har inte transformerat mitt liv. Jag är inte en liksom fjäril plötsligt. Och kommer man då till sista delen då, det är mer transformationen. Det handlar om att man bryter upp så mycket. Så egentligen, det ska inte vara dramatiskt, men det är lite som att börja på ett blankt papper så här. Om vi skulle ta vilket företag som helst eller myndighet och vi säger då, låtsas som att vi inte har den här organisationsstrukturen vi har med, eller en stad med alla förvaltningar och sånt där. Och så börjar vi och ser vad har vi för möjligheter i form av teknik. Vad har vi för kunder och det är våra medborgare. Hur skulle det optimala sättet att bygga den här organisationen se ut utifrån de här möjligheterna? Förhoppningsvis eller troligtvis skulle det inte alls se ut så som vi är idag. Vi har också oftast organisationer som är uppbyggda utifrån ett inifrån utperspektiv och inte liksom från våra kunder eller våra konsumenter. Så det är ett steg. Så hur kommer vi igenom det här då för att gå då från den här larven till fjärilen? Då finns det lite olika approach eller tillvägagångssätt vi kan hoppa på där. Och jag pratar mycket om människor och teknik. Jag tycker det är ett väldigt spännande samspel. Jag skulle vilja säga att ordet digital transformation handlar om de två sakerna. Digitalt, det är tekniken. Transformation, det är det mänskliga planet. Transformation pratar vi inte om att vi ska transformera tekniken. Den är redan så transformerad och så långt iväg. Så den behöver vi inte göra något mer med. Det är de två grejerna. Det är nästan olyckligt att de står i den ordningen. För att alla tror att det är någon sån här, men här är ju receptet. Det står ju så här, digital, vi ska börja med digitalt. Okej, och sen så transformerar vi så då. Och det är så det går till. Jag hoppar på tekniken och tycker det är jättespännande. Och jag är också med i den klubben emellanåt och tycker jag hittar något jättespännande. Så här, oj, här är jättehäftigt och så, det här måste vi göra. Och så liksom, nej, vi blir inte liksom en liksom ledare eller något nytt av det. Vi kan lära oss en massa av det. Vi kan lära oss av tekniken genom att hoppa på de här. Det säger jag inte. Vi ska inte hoppa över de här stegen, de här bolt-on, change och sådana. De stegen måste vi gå igenom för att lära känna och se vad möjligheterna är. Vi går där då. Vi tar de här prylarna och så går jag till organisationen och säger, titta vad häftiga prylar vi har här. Vilken fantastisk teknik vi har. Nu ska ni använda dem och så är vi en ledare så här. Det blir inte heller riktigt lyckat. Och inte för att bli liksom så där någon det känns nästan så här frikyrkligt hoppas jag står så. Men vi måste börja med människorna och det handlar om all typ av förändring som måste vi få med oss här. För att transformera här kommer göra ont för organisationer och för människor. Flera jobb kommer försvinna. Många kommer komma till. Många kommer få helt andra roller. Jag känner väldigt väl min process. Jag är processägare här. Ingen ska komma in och liksom rucka på den. Det är precis vad som händer i transformationen. Därför måste vi börja med att få med oss människorna från dag ett. Och gå den här vägen istället. Där, och sen så kommer tekniken in som en möjliggörare för att vi ska ta det här steget.
Och jag brukar likna det här förändringsarbetet med att poppa popcorn. Det har vi alla gjort någon gång, hoppas jag. Man börjar poppa och redan efter kanske någon minut så börjar ett antal popcorn att poppa. Det är våra såna här evangelister som vi ska ta med oss snabbt. Det är de som fattar det direkt. Jajamän, jag är med på förändringen. Det här är skitkul, det ska vi göra. Ta med dem liksom och gör dem till era ambassadörer. Det handlar mycket om att bygga kultur och kulturförändringar. Förändringsförändring. Beteendeförändringar. Sedan så kommer den stora massan någon gång runt 2-3 minuter när vi poppar. Det poppar för fullt där inne. Bara pop, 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 pop. Då kommer alla. Kommer några på slutet så där och poppar lite. Så. Det är de som har stuckit ner huvudet i sanden och sagt att nej, det här kommer inte hända. Det kommer inte gälla mig. Jag är trygg här. Sen efter ett tag, det hände mig också. Okej då. Liksom. Och så det är verkligen mot. Så. Känner igen liksom det när man poppar popcorn så. Men det finns någonting kvar när man poppar popcorn också. Det är en massa popcorn som inte poppade alls, va? Mm. Vad gör vi med dem? Det är ett problem. Kastar ut dem. Ja. Ja, det är möjligt att det är så det får bli ibland. Så det är tyvärr så i förändring. Alla kommer inte vara med. Alla, man kan inte få med alla på tåget tyvärr. Hur mycket vi än alltid försöker säga alla ska med och vi har massa olika så här och va. Det här nya, den här fjärilen, de kanske var jättenöjda med våra larv och puppa och sånt där. Det är ju mitt livskall liksom. Ja, hitta någon annan som är en larv eller puppa då och så gå med dem istället. Så. Det är tyvärr så. Men man måste vara medveten om det också. För det är ett fel att man tror och så är de kvar hela tiden. Är de kvar också? Vissa kanske poppar väldigt sent till slut. Så. Jag vet inte om ni poppar popcorn. Jag har aldrig varit med om att ett har poppat liksom någon minut senare efter jag liksom börjat käka popcorn. Oj, där kom den poppa. Men de är bara stenhårda också. De förstör mina tänder och allting. Liksom. Det är bara dåligt. Mm. Svårt. Så om vi går tillbaka till den definitionen jag började med. Så pratar vi om att skapa nya värden. Och det kan vara interna värden för er som organisation. Det kan vara externa värden för era kunder. Väldigt viktigt. Men det är genom en mänsklig transformation av organisation, av vad människor gör, av vad de kanske hur de behöver se på sitt nya roll. Möjliggjord av digital teknik. Mm. Men vi hade vi inte haft den digitala tekniken så hade vi inte heller behövt göra transformationen. Vi ska inte göra massa saker för skojs skull, för det är inte så roligt även om många företag håller på att organisera sig hela tiden om och om igen. Nu ska vi ha matris och nu ska vi ha linjer, nu ska vi liksom ha fyrkant och trekant och så. Det gör man också ändå liksom. Men det är inte det den här transformationen driver. Så hur som organisation, hur ska vi agera och hur ska vi fungera? Man pratar om att Sverige håller på att sjunka, glida efter på digitaliseringen. Vi har alltid sett oss själva som väldigt långt framme. Vi var tidigare med hem-PC-reformen och internetuppkoppling och sånt där. Men nu börjar storföretagen faktiskt att glida efter internationellt sett. Och det man har kommit fram till är att bolagsstyrelserna har väldigt dålig förståelse för digital teknik. Och det är trots allt styrelserna och ledningarna som tar besluten. Så här är det med digital transformation. Det finns många olika typer av förändringar och så i en organisation som kan komma underifrån sådär. Men det här är en ganska stor förändring om man ska verkligen driva den. Och den måste vara förankrad ända upp i styrelsen och vdn. Vdn ska vara den som går i bräschen för detta. Jag tror stenhårt på detta. Sen ska han ha med sig alla sina så många liksom evangelister som möjligt som kanske gör det riktiga arbetet. Men utanför en förståelse från toppen så kommer det inte att hända. Och det innebär också att de måste förstå tekniken. För tekniken kommer direkt påverka affärsmodeller. Att vi har Internet of Things, uppkopplade prylar. Det gör att vi kan leverera produkter och tjänster på ett helt annat sätt idag. Se på till exempel General Electric som gick att sälja flygplansmotorer.
Men ingen egentligen vill ju äga en flygplansmotor om man inte är liksom en flygplansmotorgeek då. Som ett flygbolag så vill man egentligen bara ta kunder från en destination till en annan flygplats. Så egentligen vad man vill ha, vad gör motorerna? Jo, de driver det här flygplanet framåt. Så då gick de över till en affärsmodell där de säljer dragkraft per timme. Det är exakt det som kunden behöver. De behöver inte en motor. De behöver någonting som bara tar det här flygplanet från den här flygplatsen till nästa flygplats. Och det är möjligt gjort genom att man kan mäta hela tiden hur motorn är så att liksom service och allting ingår. Sånt här. Den affärsmodellen, det är ju inte liksom IT-avdelningen som sitter och kommer på. Nu har vi liksom, ser vi möjligheten med den här tekniken. Nu kör vi den här affärsmodellen. Samma sak så måste ju IT förstå vilka möjligheter. Mycket möjligt att den här idén kom upp däremot. Ner från IT från början liksom. De måste förstå verkligen vad är det för värde som vi som företag levererar till slutkunden. Och vad är kundens fokus? Man pratar mycket om att vi ska ha kunden i fokus, kunden i centrum. Om vi bara skiftar den lite så tänker vi att vi ska ha kundens fokus i centrum. Det är väldigt lätt om man blir väldigt kundfokuserad. Så tänker man bara på kunden och kunderna. Han är, eller hon är 35 år och det är så här liksom. Det är fortfarande ditt intresse av kunden. Men vad man måste flytta sitt perspektiv är till kundens fokus. Vad är det kunden är intresserad av? Det ska jag alltså se till att vi är de bästa på att leverera den värdet. Mm. Och någonting annat som måste ske också. Det är att vi ska ta ner våra silos. Eller sådär. Vi jobbar idag i funktioner, vi jobbar i linjer, vi jobbar i processer. Att digitalisering ska fungera, man ska få ut full nytta av det, så behöver man jobba helt tvärfunktionellt. Se det lite som, igen om vi ska prata flygbolag, tänk det som flygledartornet som har total koll på allting. Vad som händer annars om vi gör bara, då kommer vi in i change-steget där, det vill säga att vi förändrar våran del här av produktionen eller eftermarknad eller någonting annat med nya system och nya digitala saker, men det är ju först när vi kopplar ihop de här processerna, produktionen ihop med eftermarknad eller ihop med reklamavdelningen och kan få ett perspektiv på allting som vi kan dra helt nya slutsatser och se vad är det för behov som finns ute på marknaden. Det är då liksom det händer. Annars så blir det en massa digitala öar. Då har vi bara återskapat någonting som redan finns idag. Men kanske ännu mer data, men det är ingen som riktigt kan förstå all data. Därför måste man jobba tvärfunktionellt. Man måste ha någon som driver den här agendan. Vad man gör, vad många företag gör, det är att man skapar bimodala organisationer. Man kan säkert hört talas om. Det är så att vi måste ju fortsätta vad vi gör idag. Där gör vi våra mesta pengar eller driver vår verksamhet. Och den ska fortsätta att effektiviseras. De besparingarna vi gör där, gör vi i en annan organisation. Man behöver inte ha helt separata bolag. Men många sätter upp en liten sidoorganisation som jobbar med change. För change handlar ju ofta om kanske att man gör någonting som gör ont hos den andra sidan. Så det är väldigt svårt att sitta i en organisation och förändra där. Liksom, för att de som sitter runt om mig kanske blir påverkade av detta. Det är väldigt svårt. Och själv har man en sån här som bevarelse betingat i sig då. Då har man en annan organisation som jobbar med nya saker och testar och ser men det här finns nog något värde i det. Man liksom testar och testar och testar. Och så lyfter man över det kanske i den andra organisationen sen. Den organisationen sitter oftast ibland direkt bredvid vd:n eller ledningen för att liksom direkt kommunicera. Lite så. Det är ett sätt att hantera detta. Lite som en liten startup i den vanliga verksamheten. Det är många företag även här i Sverige som har jobbat på det sättet. Och det jag egentligen skulle säga här, det är bara just att visa på hur mycket faktiskt det är de digitala förändringarna som driver plötsligt hur vi organiserar oss, vad vi har för affärsmodeller. Därför är det så viktigt att verksamheten och ledningen förstår de här sakerna. Och vad som är vanligt är att de tre översta lagren här, vår strategi och organisation och processer, det har tagit fram någon verksamhetsstrategi som vi gör en gång per år och sen lägger man den i knät till IT som säger att här är vår strategi. Ni är en serviceorganisation till oss och se till att det här fungerar nu. Vad behöver ni ha? Vi behöver göra det här affärssystemet och göra de här förändringarna.
Men då har vi nått liksom någon sån här vattenfallsmetodik. Det var väl ute på 90-talet eller någonting. I alla fall i programutveckling. Men vi gör plötsligt så på företagen fortfarande. Det handlar om att ta fram egentligen en hel alignment mellan alla delar här. Börja liksom nästan tvätta bort det här med IT och verksamhet. Om verksamheten måste förstå IT och IT måste förstå verksamheten så kanske vi inte har någon uppdelning på det sättet. Jag pratade med Stockholms stad för några veckor sedan. De kallas inte IT-avdelningen längre. De var digitaliserings... ja, någonting så. Ja. Ett sätt att börja där. Nu ska jag ska inte gå in på massa modeller, det blir folk bara trötta på. Men det är faktiskt att börja och se var är man idag. När man pratar med en del kunder så säger de, jajamän, vi har digitaliserat, vi har kommit långt på den biten. Då pratar de om att de har digitaliserat. De har gått upp i den här första lådan där och testat massa ny spännande teknik och sådär. De har inte transformerat sig alls, de har samma struktur och samma organisation. Så man pratar oftast om digitaliseringsmognad, hur duktiga är vi på det, och transformationsmognad. Då kan man göra en typisk en sån här, så man gör en flash assessment. Man går in och så tittar man och pratar med alla intressenter i företaget och känner av liksom, man tittar och vänder och vrider på vända liksom, inte sten men olika ledder och tittar liksom, vad är era styrkor, vad behöver ni lära er att bli bättre av, så liksom bara för att få ett nuläge som man kan ta sig någonstans. Och det här är så här, var ska man ta sig någonstans? Många säger så här, men vi ska ha ett digitalt transformationsprojekt. Ja, men ett projekt har alltid ett slutmål och när slutmålet är färdigt, är man färdig då? Och ska vi säga, digital transformation är att försätta sin organisation i ett nytt tillstånd som gör organisationen möjlig att förändra sig hela tiden. För förändringen kommer vara konstant och fortsätta. Så bara för att man har hoppat upp en nivå så är man inte färdig. Det räcker inte heller liksom bara att ta sig till den här nya tekniken och omorganisera sig också, utan det är också, vad är det för värde? Vi kommer tillbaka till det. Definitionen av digital transformation. Hitta nya värden. Hur hittar vi nya värden? Innovationområdet är någonting som går hand i hand med digital transformation. Det handlar också om kulturförändring. Hur får man med alla att kunna hitta nya värden med de här nya möjligheterna. Och det är lite så där. Många har väldigt mycket bra idéer. Sedan tas inte de hand om. Många organisationer saknar innovationshanteringssystem. Hur ska vi förslagslådor eller något annat finns. Innovation, man diskuterar också vad är skillnaden på en innovation och en idé. En idé är de här fiskarna där. De var nog flera stycken som hade en idé att det hade nog varit fint att vara själv där borta i den. Det hade varit helt själv. Kanske om man är social kanske är mycket mysigare att vara tillsammans med alla andra. Men om i alla fall om vi ska hitta nya marknader, om vi tar den grejen då. Men de hoppade aldrig över till den skolan. De kanske inte kom på hur de skulle hoppa. Det har de aldrig gjort förut. Men innovationen sker när han landar i det vattnet. Då har han omsatt en idé till någonting som skapar något värde någonstans. Det är först när idén skapar ett värde för någon annan än dig själv som det är en innovation. Och med den digitala tekniken, vilket är bra, är nämligen att det är väldigt billigt att leka och testa saker. De sa tidigare, med telefonerna så sjönk hårdvarupriserna något dramatiskt. Och det är ju därför vi har sensorer i allting nu för tiden. Drönare är ju någonting annat som är någon mode som flyger runt överallt. Och vi jobbar med företag som använder drönare, inte för att det är kul utan de gör riktigt och sparat mycket pengar genom underhåll och liknande med drönare. De kan inspektera ytor som har varit väldigt svårt att inspektera innan. Men en drönare är, för 10 år sedan, så var det någonting som bara försvarsindustrin hade råd med. Kostade hur mycket pengar som helst. Idag kan du gå in på Kjell & Company och köpa en för 150 kronor. Och det är för att en drönare är ingenting annat än en smartphone med 4 propeller på. Spännande! Vill du att jag ska repetera? Ja.
Absolut. Härligt. Ja, ni förstår i alla fall. Förr var det dyrt att göra innovation och testa nya saker. Man lärde sig i skolan ganska tidigt. Gör inte fel. Och därför så slutar vi vara kreativa när vi är barn, tyvärr. Vi får en liten bock i kanten när vi har varit lite kreativa. När vi kommer till företagen så kostar det väldigt mycket pengar att göra fel. Så det är liksom bock i kanten också. Det är inte bra. Nu kan man göra det och ha roligt samtidigt. Så liksom, se det som, ska säga, lustfyllt. Och då har man oftast lite titta, vad är det någonstans? För vi kom tillbaka till det igen. Det är lätt att komma upp med mycket idéer och mycket innovationer, för det finns så mycket möjligheter. Men ni måste hitta värdena för er organisation. Bara för att en idé är bra kanske inte är bra för just er. Och då finns det sådana här liknande ramverk att titta, var någonstans är det den här idén eller innovationen hamnar någonstans? Och liksom, vad har det för effekt på organisationen? Så vi går tillbaka till den ursprungliga grafen. Där vi sa att vi hade liksom ett litet biologiskt handikapp. Och hur gör vi detta egentligen? Ja, jag berättade att vi transformerar oss. Vi försöker hitta ett nytt normaltillstånd där förändringen är konstant. Det händer hela tiden. Vi måste hela tiden förändra oss och inte sitta på våra liksom bekväma platser kanske. Då får man en modell som ser ut så här. Någonstans lite då och då så kanske jag behöver tänka om våra affärsmodeller eller hur vi jobbar internt utifrån den här möjligheten. Så hoppar vi upp ett nivå. Problemet är dock att den här kurvan som är exponentiell, den kommer bara gå snabbare och snabbare. Så antingen så måste vi hoppa högre varje gång eller så måste vi transformeras snabbare varje gång. Och till slut kanske vi hamnar i något tillstånd där vi är konstant i förändring. Och många som pratar om singulariteten, vad uppstår till slut när vi inte riktigt vet vad som händer och vad finns på andra sidan. Och det vet inte jag, för min biologiska hjärna är lite begränsad till att förstå vad som händer när vi går utanför våra vanliga modeller. Tack för mig. Det var det om digital transformation och hur det handlar om att förändra från människan först. Annars så är digitaliseringen bara teknik och massa sköj. Tack för mig. Stort tack för inspirerande och omvälvande tankar. Och det är väl tur att vi kanske inte vet riktigt vad som händer sen. Men spännande. Det här var sista passet före lunch. Och den väntar på oss här ute i foajén. Observera då att ni som har kommit hit och inte har förregistrerat er inte har möjlighet att äta lunch. Därför att det var ju förhandsregistrering som gällde här. Alla övriga är välkomna till bords där. Och klockan 13 är vi tillbaka och kommer då att som första pass få lära oss mer om molntjänster. Karin, du kommer att lämna oss nu. Nej, jag stannar under eftermiddagen också. Ja, det gör jag. För det är så spännande här. Ja, verkligen nagelbitande tycker jag. Men det är kul också att människan fortfarande hamnar i fokus. Absolut. Och kopplat till det här är väl också, tänker jag, typ ett öppna arbetssätt emot sina kunder också. Mm. Och att man tar in i det, inte bara från sin egen personal utan för kunder och andra och leverantörer och andra kontakter man har utanför sitt bolag för att också kunna bidra till transformation. Jätteviktigt. Att det handlar också mycket om det här. I transformationen så är också ett nytt hur vi samarbetar både med våra partners och våra kunder. En undersökning som vi gjorde mot medborgarundersökning för städer så såg vi också att ungdomar idag är villiga att gå in monetärt för att bidra med pengar helt enkelt för nya idéer i städer och sånt där. Vi har liksom det här crowdfunding, jobbar vi med triple helix-modellen där vi jobbar med näringsliv, forskning och städerna. Och sedan egentligen är den sista tycker jag det kallas quadruple helix-modell. Då har man även med medborgarna vilket jag tycker är en självklarhet. Man pratar om man ska göra med medborgaren, bygga en smart stad för medborgaren. Utan man bygger en smart stad med medborgaren. Det är det andra. Så tillsammans, absolut. Innovationerna, och det är också en liten reflektion som vi har gjort. Liksom, att varför det går snabbare. Det är också för att det finns så mycket nya sätt att tillsammans skapa nya värden. Det är när vi tar oftast två idéer och för samman dem som det skapar ny höjd.
just ny grundforskning, det är inte jätteofta att vi håller på med den typen av saker. Utan det är ta två idéer, ta två skilda industrier. Jag hörde vi prata lite om att lära sig av varandras industrier. Det är jätteviktigt. Vi försöker ibland sätta ihop en del runda bordets samtal, ta in folk från helt olika branscher och dela erfarenheter, och därifrån kommer väldigt mycket. Så absolut. Tusen tack. Och det här är det sista du säger om just samarbetet i trippel och kvadruppel, helix och så vidare och olika branscher. Där vill jag bara berätta en väldigt, väldigt rolig sak. Universitetet har för första gången någonsin i sin historia samlats kring ett gemensamt nytt fokusområde, nämligen big data. Det började som ett initiativ från språkforskarna i höstas som sa vi har för mycket data att hålla reda på, vi vet inte hur. Det fortsatte i en workshop som vi arrangerade tillsammans ifrån IEC-sida med några forskare. Magnus, du var där bland annat. Och så steg för steg tagits nu till att alla fakulteterna från hälsa och humaniora till journalistik och teknik och samhällsvetenskap samlas kring det här området. Här kommer vi se ett samarbete med det offentliga, med näringslivet och naturligtvis också i förlängningen med medborgaren om att kunna göra bra, användbara, samhällsnyttiga saker inom det området. Det känns skitkul. Vi kommer att antingen låsa eller ha bemanning här ifall ni vill lämna era grejer i rummet. Lunchen väntar där ute. Vi ses klockan 13:00 igen. Tack ska ni ha.